Hej på er! Ja, jag har färgat håret. Vad tycker ni? Jag är ganska nöjd. Lite halv osäker, men jag tycker att det börjar bli snyggare och snyggare. Så man måste väl vänja sig vid det. Och sen så har jag ingen smink på mig heller, så då ser jag ju liksom lite konstigt ut. Idag är det vecka 25. Alltså jag har varit gravid i 25 veckor nu. Det är helt sjukt. Alltså, oh my god, det är bara 15 veckor kvar. Så det som står på appen är att det är vecka 25. Det är 62,1% avklarat och det är 106 dagar kvar. Barnet är cirka 30 cm långt. Nej men Pepsi. Gud. Barnet är cirka 30 cm långt och väger cirka 680 gram i början av veckan och 790 gram i slutet av veckan. Det står också att man kan få ont i ryggen och sånt. Och ja, det har jag fått. Jag har fått väldigt ont i ryggen på senaste tiden. Särskilt idag när jag skulle gå och hämta ut ett paket som jag tänkte visa er. Men då när jag bara stod där och väntade på att det skulle bli min tur så fick jag jätteont i ryggen. Alltså, nej, det gör så ont ibland så man vill bara svimma. Och sen när jag brukar gå fram och tillbaka till Felicia så får jag jätteont i magen. Eller bara när vi går till Ica. Så det är så här längst ner på magen. Jag får jätteont. Jag får jätteont. Ja, alltså jag får det. Men jag försöker ju ändå gå ut och gå lite så. Vad konstigt det kändes att vara brun i kameran. Men som sagt, i dagens video ska jag visa magen. Och jag har ju fått hem ett paket. Från Twist Shake. För de hade ju 50% rabatt. Så att jag passade på att beställa saker. Det kan vara lite onödigt, jag tänkte på det efter att jag tryckte på beställa, för att alltså impulsköpen liksom, man vill ha allt. Först tänkte jag visa magen också. Ser ni mina bristningar? Ja, det var klia skönt. Ja. Så det var det, nu ska vi se. Jag var även hos barnmorskan förra veckan. Det var i fredags. Jag fick lyssna på hjärtljuden också. Och de var jättebra. Så mätte mig vid min mage. Och den tror jag var 23 cm någonting. Och så bokade vi en ny tid. Och så satt vi bara och pratade lite. Sen har jag även varit på amningskurs också. För att få lära mig lite mer om amningen och så. Så jag ska dit på en kurs imorgon tror jag. Jag vet inte vilken dag är det idag. Ja, för mig är det tisdag så jag ska dit på onsdag. Så det blir kul att gå. Det är sista gången jag går på den där saken. Och sen har jag typ ingenting bokat. Men nu tar vi paketet. Från Twist Shake. Jag öppnade bara för att jag inte ville ha en sax på golvet här nu. När jag har Pepsi. Oh, wow, kolla Pepsi! Här har vi dem. Alltså jag har beställt jättemycket nappar. Jag vill bara säga det. Här är de. Om ni, jag tror jag har en annan video när jag hade, när jag öppnade ett paket från Twist Shake. Eller jag visade saker som jag hade fått där, eller köpt därifrån. Då var det också några nappar. Pepsi. Vill du vara med? Får du ingen uppmärksamhet, älskling? Hej. Kolla in i kameran. Så de här napparna har jag köpt. De är svarta och vita och det här är ju för 0-6 månader. Alltså jag älskar de här, alltså de är så himla söta. Sen har vi också ett par till nappar någonstans. Här. Också 0-6 månader fast de är blå och grön. Åh, de är ju så söta. Och de här fyra napparna tillsammans kostade 118 kronor. Alltså de är ju för gulliga. Sen har vi även mer nappar. Det var inte slut där. Vi har ett par exakt svart och vit likadant. Fast det här är 6 månader plus. Kan man se skillnaden? Ja, det kan man. De här är mindre och de där är större. Så de köpte jag. Sen har vi likadana igen. Blåa och gröna. Och nej, jag har slut på batteri. Nu vet jag inte riktigt vart jag var i videon, eftersom att kameran fick slut på batteri. Och det jag ska säga innan vi fortsätter, det är att prenumerera.
För som sagt, får jag över 1000 prenumeranter innan jul så kommer jag avslöja en sak. Ja, men jag visade ju de här lapparna. Från 6 månader och upp. Med exakt samma färg som de andra blåa och gröna. Och sen de sista lapparna jag köpte var de som jag redan har hemma. Eller det är samma färg. Det är nog guld och silver tror jag. Ja, fast det här är 6 månader plus. För jag har de här i 0-6 månader. Så då köpte jag de här med. Och alla de här 6 snapparna kostade 118 kronor tillsammans. Sen köpte jag även en bitring. I typ grön färg. För det är för 1 månad plus. Så att den här kommer jag kunna använda efter 1 månad. Så därför tyckte jag att det var nödvändigt. Den här kostar typ bara 30 kronor någonting. Kommer inte riktigt ihåg vad den kostar. Och sen har vi 2 grejer kvar. Och såklart så är det nackflaskor. Det här är en blå. Antikolik. Det här är i 260 ml. Och då får man även en liten sån här, fan, Pepsi. En liten bägare där man kan ha pulvret om man skulle inte amma och typ ha ersättning och välling och sånt istället. Så den köpte jag. Och en till nappflaska fast i grå. Du. Kolla här vad kul. Vad är lådan? och det är samma, den är lika stor, 260 ml. Så de 2 köpte jag. Jag tror att de kostade 100 kronor tillsammans ungefär. Någonting över 100 kronor. Så det är ju väldigt billigt och bra. Så jag är jättenöjd över de här grejerna. Så nu så ska jag fota dem faktiskt. Och lägga ut på Instagram. Så följ mig på Instagram om ni inte redan gör det. Man måste ju uppdatera lite där också. Men tack så jättemycket för att ni kollade på den här videon. Så syns vi igen i nästa. Det är helt jävla sjukt att det är vecka 25 och det bara är 15 veckor kvar ungefär. Men tack så jättemycket. Tack så jättemycket. Men gud. Tack så jättemycket för att ni kollade. Så syns vi igen i nästa. Det har jag redan sagt. Bra. Hej då.